I've seen a lot of e-commerce solutions during my 24 years in this industry, but I can assure you that what you're going to see now is perhaps one of the most extreme, one of the most advanced B2B e-commerce solutions we have around here in Scandinavia. So, Thomas, the stage is yours. Thank you, Lars. Tack, Lars. Jag tänkte vi byter språk, om det är okej. Ja, här är jag. Jag har ju då en lång lista på saker som jag ska prata om idag, men det är bara 15 minuter, så att det blir ju en komprimering. Jag hoppas att jag kan nå fram med en del av det som kan vara intressant för er. Fristads, vad är det? Det är ungefär 100 år sedan nu som en stockholmare vid namn John Magnusson såg att hamnarbetarna vid Slussen inte var så välklädda. De hade ganska trasiga, dåliga arbetskläder. Så han bestämde sig för att han skulle ändra på det och reste till Borås, närmare bestämt Fristad. Och han satte igång textilproduktion helt enkelt med arbetskläder. Han uppfann mer eller mindre arbetskläder för Sverige. Och det här är en av de första annonserna från 30-talet som ni ser där. Det var väldigt stort fokus på kvalitet från första början. Vi ser om vi kommer framåt till nästa. Ja. Det här lilla företaget växte såklart, var väldigt dominerande under stora delar av 1900-talet. Och idag är vi drygt 650 anställda. Vi har förra året 150 miljoner euro i omsättning. Så det är en ganska stor koncern idag med starka ägare. Och vi fortsätter att fokusera på innovation och bland annat inom hållbarhet, sustainability. Så lite de områden som vi arbetar inom när det gäller produktgrupper. Vi har bygg och anläggning till exempel. Vi har clean room som är renrum och vi har high-vis, varselkläder. Vi jobbar för livsmedel, flamskydd, elektrostatiskt skydd. Så det är många områden som vi tillverkar kläder inom. Ja, och vi har säljkontor över stora delar av Europa. Här är några exempel på kunder som vi arbetar med idag, storkunder som vi förser med kläder till all deras personal. En av dem i toppen där, Scania, har vi haft ett nära samarbete med under de senaste månaderna med en lansering av en hållbar klädkollektion åt dem. Så inom e-handel så jobbar vi med till exempel öppna shoppar. Vi säljer direkt till konsumenter som är intresserade av våra produkter, men vi säljer också till småföretag direkt. Och som ni såg på den tidigare bilden så har vi storkundsshoppar där vi bygger specifika shoppar som våra storkunder handlar i. Vi har också återförsäljare, det har ju varit vårt traditionella ben historiskt. Så vi har drygt 5 000 återförsäljare som handlar av oss. Och man kan se lite grann att det är olika behov inom de här segmenten. Vi har även återförsäljares slutkundshoppar som vi hjälper dem att sätta upp shoppar som de kan ta in beställningar från sina kunder på. För att illustrera det här lite grann så gjorde jag den här sliden. Kunderna kommer till våran webbsida och loggar in, och beroende på vilken shop de tillhör så kan de då förflyttas till den shoppen där deras sortiment och deras förutsättningar visas. Om de är en slutkund till en återförsäljare så går de åt andra benet, lite mer guldfärgade. Och order som kommer in där strömmar sedan vidare in till återförsäljarnas shoppar och sen vidare till oss. Så att det är ett stort digitalt flöde här hela tiden. Som ni förstår, det handlar om hundratals webbshoppar. Det är en bra bit över 200 webbshoppar som vi driftar. Och vi öppnar shoppar var och varannan vecka också. Och det här kan se väldigt olika ut. Ytan är ju viktig, men
Vi använder såklart teman som finns för att vi snabbt ska kunna komma igång, men vi kan då med hjälp av Biscuits CMS så kan vi anpassa väldigt fritt hur vi vill att det här ska se ut för olika kunder. Och det finns olika önskemål kring det. Sen vi lanserade den här plattformen, det är ett väldigt stort arbete som är gjort och pågår hela tiden. Så har vi levererat 24 miljoner plagg som är beställda genom den här plattformen. Och vi har många olika grundbultar i det här, sortimentstyrning, vilka produkter ska säljas till vem. Det är ju inte så att vi kan erbjuda alla produkter till alla kunder, utan det krävs kontroll av det. Vad jobbar du med? Så, menar, om du har en specifik jobbroll på ett specifikt företag så är det vissa kläder som du ska ha på dig, inte valfritt att köpa vad du vill. Så att det finns otroligt mycket saker att tänka på här. Vi har profilering, alltså att det ska vara förädlingar, det kan vara lagstyrda förädlingar, så då pratar vi om tryck och brodyr som måste sitta på ett visst sätt, på ett visst avstånd och följa vissa regler, och det måste gå fort att hantera de här sakerna. Sen så kan det ju finnas produkter som inte vi tillhandahåller, men som ändå kunden är i starkt behov av. Så vi har fokuserat mycket på att ha en plats, en one-stop shopping-plats, även för produkter som inte vi levererar. Och såklart, de behöver ha kontroll över orderstatus och lagersaldon och annan sån information är viktig. När det gäller personal som handlar kläder, eller om man handlar kläder åt personal, så behövs det budgetkontroll. Så vi har även poängsystem, alltså budgetsystem som kontrollerar hur mycket får du som anställd beställa för och vilken valfrihet har du. Kan du välja en kjol, kan du välja en byxa eller kan du bara välja 2 kjolar? Vad måste du ha på dig när du börjar din anställning? Vad är liksom krav att du är uppklädd från topp till tå? Så med det jag försöker säga är, vi har en ganska tuff uppgift att hantera allt det här. Men vi tycker vi har hittat väldigt smarta sätt att göra det. Och framförallt så har vårt mål hela tiden varit att försöka göra det enkelt för kunden. Även om det är avancerat, även om det är komplext, även om det är många saker att liksom ha kontroll över, så ska inte kunden behöva uppleva det så. Det är skräddarsydda lösningar för olika kundsegment. Men vi har såna här switchar så vi kan slå på och slå av funktioner som ska gälla för olika kunder så att de får en bra upplevelse själva. Samtidigt såklart så måste det här vara otroligt effektivt att administrera. Så att det har också varit ett fokus. Ja. Så några exempel då, så här kan det se ut i en vad vi kallar bulkbeställning. Det här är en person som kanske är en återförsäljare, behöver beställa många plagg samtidigt och behöver se alla storlekar, behöver se vad som inte finns i lager. Här har vi även då datum på när den här produkten kommer in och även visa på att om du inte kan vänta på det, så här har du en ersättningsprodukt som du kan beställa istället då. Det här är samma vy fast den är mer konfigurerad för att funka mot någon som beställer åt sin personal. Så här ser ni Kalle Anka och Musse Pigg och så vidare. Det här gör vi intelligenta saker så vi kommer ihåg vilka storlekar de här anställda har, så att man nästa gång man beställer så har vi redan det registrerat för beställaren. Sen kan självklart den anställde själv logga in om kunden har bestämt att det ska vara möjligt för dem. Det är inte alla som vill ha det så. Telefon. Här är en lightbox, ett exempel på när man behöver ha en ersättningsprodukt, så kommer det upp ett förslag. Det kan ju vara en stor order, det kan vara en varukorg på kanske 100 000, 200 000 med 30 anställda i. Och då måste vi liksom visa här, ja men okej, vi kan leverera det här originalprodukten som du önskar, men det kommer inte räcka, så här har du ersättaren som du kan ta för annan personal. I sånt scenario måste man ju tänka på. Det kan också vara så att man vill byta ut, man håller på att fasa ut en produkt och en ny produkt ska komma in och ersätta den. Samma sak här, det måste gå sömlöst då.
Paketerbjudanden är ju ett annat område som vi jobbar med. Det kan vara så att en hantverkare kommer in och snabbt behöver beställa de här plaggen behöver jag i mitt yrke som hantverkare. Och du vill inte behöva hålla på och leta runt utan vill snabbt kunna lägga alla de produkterna i varukorgen, välja dina storlekar och så kör du därifrån. Det kan man då göra med det här. Vi kan också anpassa paketen så att det är mer riktat mot återförsäljarbutiker så att de vill ha kanske en hel storleksbåge med 40 olika plagg i olika storlekar och då kan de köpa färdiga paket som de sen kan lasta in i sin butik och ha en bra effektiv hantering av det. Men det kan också vara så här som i exempel här från ICA att du har satt ihop paket beroende på var i butiken du jobbar, vilka kläder ska du ha på dig, vilket koncept har ni valt och då är det väldigt lätt att beställa startpaketet åt en person som ska jobba på livsmedelsavdelningen eller köttavdelningen eller vad det nu kan vara för något. Den här som jag visar nu är inte lanserad än, den kommer lanseras under våren. Vi har hållit på och jobbat med den ett tag. Vi har bestämt oss för att göra en egen sån här storleksassistent. Vi kallar den för Fristad Size Assistant. Meningen är här att du fyller i 2 eller 3 nyckelmått och då kommer vi att hjälpa dig att föreslå vilken storlek som du bör välja. Och vi visar även lite andra mått här så du kan få en känsla för hur det här plagget kommer passa på dig om det är så att du vill av någon anledning ta en annan storlek än det vi faktiskt rekommenderar. Och här är ju viktigt också ur det cirkulära tänket att vi vill inte skapa en massa onödiga transporter och returer. Så. Vi sparar information för personal och anställda så att de kan själva validera det här. Och så vill jag även ta tid och nämna våran Green Calculator, gröna kalkylatorn. Som det är ju så här Fristads har tagit ett väldigt ledande position. Vi var först i världen med att lansera en EPD-certifierad klädkollektion. Och vi har fortsatt med det år efter år och ta fram gröna produkter där man har mätt allting från start till mål, vad det har för påverkan. Både när det gäller CO2-utsläpp och även viktig vattenkonsumtion. Men det är lite svårt att förklara det här för våra kunder och då får de hjälp av den här gröna kalkylatorn att faktiskt räkna på vad har det här för betydelse. Så ett exempel är att jag jobbar inom bygg och anläggning, då väljer jag kategori bygg och anläggning. Jag väljer ett plagg ur den gröna kollektionen. Sen fyller jag i hur många plagg jag behöver och då sker en animation på scenen som visar okej, du har en potential genom att göra det här aktiva valet att spara in så här mycket CO2-utsläpp och så här mycket vattenavtryckspåverkan. Och nederst så visas en bild där de 2 konventionella plagget till höger, det Fristads Green-plagget till vänster, vad det enskilda plagget har för skillnad. Så det här har varit en stor hjälp för oss i att försöka gå från att ha någonting som är väldigt bra men också lyckas förklara det för beslutsfattande då, helt enkelt. En annan grej som vi håller på att lansera, vi jobbar bland annat med Vattenfall just nu, det är det cirkulära, det vill säga begagnade plagg som vi tar tillbaka, fräschar upp och sen ska det ut i produktion igen. Det här exemplet visar att vi har begagnade plagg i lager som de kan beställa och man kan erbjuda ett bättre pris för det. Men nu är det så här att våra storkunder kommer i största möjliga mån tvinga personal. Vi måste leverera det begagnade plagget innan vi kan börja plocka ut av det nya lagret. Och det här kommer få en jättestor effekt för. Vi gör det redan för en del kunder, men det kommer rullas ut för fler under det här året. Så tvångscirkulation kan man säga att det handlar om. Men vi måste ju möta olika kunder och olika behov och minska vårt påverkan på miljön. Här är ett annat exempel som också betyder en hel del för både att säkerställa att du har varor när du behöver ha dem, men att det är även en miljötanke i.
Det är onödigt att köpa in varor som ligger i ett lager som kanske sen slutar med att man inte hittar en kund för dem. Så att vi jobbar mer och mer med förbeställningar, att våra kunder får i förtid till exempel bestämma vinterjackor. Hur mycket vinterjackor tror ni att ni kommer behöva? Då kan de förbeställa dem i god tid. Och då kommer vi inte bygga onödigt stora lager på det heller som sen ligger kvar ett helt år. Kanske hamnar i någon rea eller något annat. Så det är ett viktigt sätt för oss att effektivisera. Ja, det är ett exempel på det. Här är en annan vy som vi har sett över ganska nyligen. Och det, när du har din översikt över dina beställningar, så det kan ju finnas hundratals, tusentals beställningar här. Så vi har komprimerat den vyn och sen kan man, till exempel man hittar den ordern, man söker upp den med Elasticsearch som vi har inbäddat här, så kan man lätt fälla ut och se lite mer detaljer. Och sen kan man välja att kliva in och titta på själva ordern och se exakt var varorna befinner sig, när de beräknas och skickas och så vidare. Så här ser ni en vy som är optimerad för en kund som beställer stora volymer. Men om jag är en konsument istället, eller om jag är en småföretagare, då kanske jag bara beställer åt mig själv. Och då ser samma meny ut så här. Då har vi stängt av den här att den kollapsar, utan vi har foldat ut istället så att man ser plaggen. Och det är mer anpassat till exempel för mig. Jag handlar inte hundratals plagg, utan jag köper till mig själv bara. Så ett bra exempel tycker jag på det. Måste ju även nämna vår automatiska katalogproduktion. Vi har digitaliserat den så att gjort en stor reduktion. Vi har 70% mindre tryckta kataloger idag än vi hade innan vi satte igång det här. Så idag sker all vår produktion genom det här kataloggeneratorverktyget som vi har byggt. Och vi har även bäddat in en del av funktionaliteten direkt på vår hemsida, så att vi kapar då den här favoritlistan så att du inte bara kan titta på dina favoriter eller spara dina favoritlistor, utan du kan även skapa en sortilog utav den genom att generera det helt enkelt och välja vilka insättsblad du vill ha. Du kan även göra det så att om det blir som en offert som du behöver lämna till en kund, så går det bra här också. Och då kan det se ut så här på skärmen ungefär, och så kan man skicka den här pdf-en och fortsätta dialogen. Tiden går ju fort när man har roligt. Min klocka här börjar lysa rött nu. Det betyder att jag måste så att säga wrappa upp det här. Jag skulle vilja säga ett sista ord här till Biscuit-teamet och Lars och verkligen tacka er för det otroliga arbetet ni har gjort tillsammans med oss. Verkligen ett partnerskap till 100%, där vi ibland har stångats med problem, men vi har alltid tillsammans tagit oss igenom och väldigt framgångsrikt för oss lyckats göra Fristadsresa så digital som vi bara kan. Och vi fortsätter i samma anda framåt, tänker jag. Absolut, absolut. Tack så mycket, Thomas. Tack.